Det var ingen bra iläggning. Vi får göra om för banan. Vilken blödare. Ja, det får man göra. Det här. Ja. Fiske. Fiske. Kommer hoppa. Där! Fisk nummer 1. Snyggt. Så vi fick en liten piercing. Släpper ner den snart. Jag får gå tillbaka eller? Ja, väldigt fort. De blir så trötta nu när det är så varmt i vattnet. Ja. Vad hände här då? Den borde. Vad hände här? The photographer! Är det båda med nu då? Ja, båda. Yeah. Snyggt. Det är sant. Det var jag. Yes! Här, ta den då.